Hallå, hallå gott folk! Fredag igen och den här gången så ska vi ta en riktigt speciell bil. Vi ska dessutom visa, vi ska ta tillfället i akt. Så stanna kvar och kika i filmen. Vi ska visa er Retractable Roof. Den här tekniken som Ford hade. En helt fantastiskt häftig teknik. By the way. Så här är det gott folk. Vi är på World of Classics här. Vi har hållit på fullt ös har det varit hela dagen. Vi har parkerat om en hel del på museet. Vi har tagit ut bilar och lite så in. Och kommer ni att hälsa på så kommer ni också se vad förändringarna är. Vi har fått en hel del bilar också har kommit här, anlänt till oss. Så att vi har fått nya bilar till vår salesavdelning. Och bilen som jag har här bakom mig, det är en av dem faktiskt. Så att det här är ju då alltså en Ford Fairlane 500 Galaxy Skyline. Det är ett väldigt långt namn, märke och modellnamn. Och det är på det viset att från och med 1957 så börjar man ju då heter det ju 500 Skyliner. Och då har man ju det här Retractable Roof. Det är ju alltså plåttaks cabriolet och det är väldigt coolt in action. Man sitter ibland när man inte har något att göra kan man sitta på YouTube och leta filmer på det här. För det är så jäkla häftigt att se hur det fungerar. Så det ska vi bjuda er på alldeles strax här idag. Den här bilen då, det började hela den tekniken, just Retractable Roof-tekniken började med att man värvade från GM, från General Motors, en kille som heter Ben Smith. Han fick i uppdrag att bli chef över att utveckla då Retractable Roof-tekniken och han fick 18 månader på sig. Och det var rätt stressigt för att då skulle man alltså komma på tekniken, färdigutveckla den, testa den och sen ska den vara lanserad då på 18 månaders perioden. Det är inte bara kan jag säga för det är en väldigt avancerad teknik. Vi ska gå in på den lite närmare sen när vi gör själva kabbningen på bilen. Den här bilen är 1959 års modell. En väldigt, väldigt vacker bil generellt. Och framförallt skulle jag vilja säga personligen bakpartiet, de snygga stora rocket lights där bak. Stora runda som vi kommer också gå in på lite snart bak till. Som sagt, salesbil, så det här är en bil som man faktiskt också kan passa på att köpa sig och ta hem. Väldigt snygg bil i läcker Colonial White utförande. Med den här lite snyggare bruna kopparinredning och sådär. Så det kommer ni se hur den ser ut. Vi kan faktiskt kliva in och titta på inredningen. Och sen ska jag sätta mig ner där och så ska vi köra själva kabbningen gott folk. Häng med! Vi öppnar dörren så får ni se. Här är en väldigt, väldigt snygg. Passar väldigt bra också. Ni ser det vitt i inredningen. Det är kopparfärgat och det är det här lite bruna. Som går väldigt också bra ihop med det här vita. Väldigt snygg. Vi kan filma faktiskt panelen också. Får ni se hur det ser ut i instrumentpanelen och så vidare. Snygg bil. Läcker, härlig förarmiljö. Cab är cab. Och Galaxy, det namnet kom ju med också då 59, så att förut var det ju bara 500 Skyline, Fairlane 500 Skyline och sen blir det Galaxy också som tillägg då från 59. Snygg bil och nu, gott folk, nu ska vi inte vänta någon mer, nu kör vi. Vi ska fokusera på och visa er hur kabblingen ser ut på den här. Dra på lite ström. Väldigt avancerad teknik som sagt. Luckan börjar gå upp. Det här är häftigt, häng med nu. Här skulle jag kunna sitta och göra hela dagarna. Där kommer taket. När luckan är klar kommer taket upp. Åkandes. Det är så coolt. Vi ska hitta något läge här nu folk där vi stannar. Typ där. Och lägg märken ut i det här. Nu ska vi gå in lite närmare på det. Hela taket alltså. Det är det här som är så coolt. Hela plåttaket kommer upp i ett stycke. Men man var tvungen att lösa det också på så sätt att man har en flärpa fram som man kallar för flipper. Och flippern ville man ha då för att kunna. Man behövde avlasta konstruktionen på vägen så att det inte blev då hela taket. Utan den här sista 10 inch biten den behövde man kapa ner ungefär där. Och sen så har man ju även som ni ser på luckan längst bak här har vi också en flipperbit här bak. Och om ni tittar in också så ser ni hela tekniken, ska vi visa er. Det är så coolt, där i luckan eller i lådan så står det faktiskt också, där har man en etikett som visar då också. Som berättar vad det är man ska göra. Roof retracted, when roof is stored in the trunk. Compartment, store luggage inside container only. Så då skulle man lägga sitt bagage eller sina grejer då i den lådan bara. För om det är någon annanstans då kommer det krossas av alla andra armar och grejer som kommer ner. För ni ser här, vi pekar. Här har vi då stagen.
på både bak fram till. Och sen har vi här då själva kolvarna som då med gängstång också drar ner hela konstruktionen. Här nere har vi stora tjocka kolvar som hydrauliskt då också jobbar. Allting slås till med el och här bakom så har man då en jäkla massa reläer. Man har switchar, jag tror att det är 10 switchar och 10 reläer som styr hela konstruktionen. Så den är avancerad må ni tro. 1959, det är ett tag sedan det här hände också. Mycket coolt, det är extremt. Hatten av för Ford att de faktiskt skapade det här och klarade av det dessutom. Ni ser också, luckan är som sagt öppen. Vi fortsätter så vi drar hela vägen ner nu så vi kan vara på. Och det är det som är så häftigt, för det blir ju som att det är en takbil. Det blir en kupé när man är klar. Då kommer flippen, fälls ut. Nu ska den hitta rätt med gängarna. Han gängar ner. När han är klar så skickar han signalerna till luckan. Och där är man klar. Och kolla nu gott folk, nu har vi en helt annan bil. Nu har vi en takbil helt enkelt. Mycket snygg takbil dessutom. Otroligt läcker. Och här har vi också Skyliner, texten bak. Och för att mer gå in på också då formspråket eller hur bilen är konstruerad, så lägg märke till det här, för det här tycker jag är en av de absolut snyggaste linjerna på hela bilen. Här, när man kommer då på listerna, här händer det grejer. Här, om vi ska försöka filma från den här vinkeln, så ser ni. Där skapas och börjar själva raketen eller rocketen upp till då, som sveper hela vägen bak till den bakre linjen. Så här börjar den och sen jobbar den förbi tankluckan hela vägen bak med en snygg, snygg kromlist uppe på. Här har vi också Galaxy-texten. Och samtidigt så börjar ju då också från då Fenderskirchen här, så börjar ju kromet och sen går det över till rostfritt. Och sen jobbar man bak och så smälter det ihop med kofångaren. Sen har man sin lilla rocket här och den stora rocketen vid bromsljuset. Snygga, ska vara väldigt som raketutblåst där bak. Superläcker bakdel. Hela bilen är snygg på alla sätt. Och det var ju det som var utmaningen också. Eller en av utmaningarna var att få så pass stort här bak för att få plats med hela konstruktionen. Det var inte bara. Jag tycker de gjorde det jäkligt bra måste jag säga. Snygg bil på alla sätt. Gör sig bra. Vita däcksidorna. Ta fronten också gör vi innan vi sen går upp eller in och tittar in i motorrummet. Riktigt läcker bil alltså. Snygga. Runda lysen. Runt där nere. Lite stjärnor i grillen ser ni. Grillen är gjord av, ser ut som stjärnor. Riktigt läckert. Vi öppnar huvudet gott folk så går vi in och tittar på maskineriet också. Där har vi den. Sitter en 352 i den här. Stark, potent maskin. Väldigt snyggt motorrum. Kan behöva lite hjälpbelysning eventuellt, vi kollar. Snyggt motorrum som ni ser där. Riktigt klint, riktigt läckert. Interceptor Special, står på luftburken. Snyggt, blå färg. Ja, det här är mysigt, man bara står och myser. Motorer, bilar, fredag. Vad mer kan man behöva? Kanske lite god mat, kanske lite gott att dricka, kanske lite trevligt sällskap. Sen är man ganska hemma, alltså. Så är det ju. Gott folk, solen skiner, vi mår bra, jag hoppas ni också gör det allihopa där ute. Sköt om er, kör hårt så ses vi snart igen. Ha det bra, hej!